någon. Jag drog mig länge i sängen tills morsan kört. Drog under täcket. Klockan är två. I min blick fanns bara, jaha, vadå? Man måste kunna få drömma klart. Sova och slappa är underbart. Jag får aldrig någonsin sova ut, så jag måste på semester, det är typ akut. Så jag lunkar ner till det jag trodde var resebyrån. Men alla stod och glodde, inte en bild på varken strand eller sol. Bara massa lappar om arbetspool. Ska vi inte sitta ner och vänta på min tur? Soffan var skön, så jag tog en liten lur. Jag vaknade till av ett skrik i mitt öra. Grattis lilla gullet, nu har du något att göra. Jobba, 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 jobba. Säg mig, vad är utgången? Hur har jag hamnat i denna soppa på arbetsförmedlingen? Jobba, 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 jobba. Säg mig, vad är meningen? Hur har jag hamnat under personalen på arbetsförmedlingen? Utbrändhet inom vården ökar kraftigt. Förlåt fröken jobb, men det måste ske som fel. Jag skulle ut och resa och rida kamel. Hur i hela världen ska det här gå till? Jag får ångest och panik om jag inte sitter still. Tänk allt på tv som jag kommer missa. Jag måste ju ha tid för min afrofrissa. Jag har min egen filosofi. Det som sliter på min hälsa struntar i. Så ursäkta mig, men jag måste lunka vidare. Grym på att ta det lugnt, en proffsig glidare. Vänta nu här, vi ska ingenstans. Hon slog undan mina ben så jag tappar min balans. Hjälp mig någon, jag vill ju inte jobba. Du vet väl om att det är fult att mobba. Svag och klen, jag är född så här. På arbetsförmedlingen, hur hamnar jag där? Jobba, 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 jobba. Säg mig, vad är utgången? Hur har jag hamnat i denna soppa på arbetsförmedlingen? Jobba, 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 jobba. Säg mig, vad är meningen? Hur har jag hamnat under personalen på arbetsförmedlingen? Jobba, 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 säg mig, vad är utgången? Hur har jag hamnat i denna soppa på arbetsförmedlingen? Jobba, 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 säg mig, vad är meningen? Hur har jag hamnat under personalen på arbetsförmedlingen? Hjälp mig någon, jag vill ju inte jobba. Jobba, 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 säg mig, vad är utgången? Hur har jag hamnat i denna soppa på arbetsförmedlingen? Jobba, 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 jobba. Säg mig, vad är meningen? Hur har jag hamnat under personalen på arbetsförmedlingen? Hur har jag hamnat under personalen på arbetsförmedlingen?